ursäkta mig. Det var whiskyn. Jag är inte sjuk. Corona. Hej! Idag så tänkte jag att vi ska fortsätta lite från där jag avslutade förra videon. Där jag sa att idag så ska vi prata om att underhålla sig själv under karantän. Jag har nu sammansatt en till liten lista här med bra tips. Inspirerade av det jag har hållit på med. Jag tänker att jag kan börja lite med att prata om vad min situation är. Jag tänker att det är bra att visa lite medmänsklighet och jag vet inte riktigt, solidaritet typ under dessa tider, och så vi kan dela med oss om våra historier och så här, fatta vad grejen är typ. Jag var tvungen att åka hem från Storbritannien där jag har studerat sedan i september för vi blev lite så här stressade att typ landet skulle sättas i lockdown, och då var det bra att jag skulle hemma så att jag inte behövde vara fast i lockdown. Och sagt gjort, för att på torsdagen, så för exakt en vecka sedan, så åkte jag hem. Och sen i måndags, tror jag att det var, så sattes landet i lockdown och folk får inte gå ut, folk får inte umgås. Allt är dåligt, sorgligt, osällskapligt, ganska trist. Jag är glad att jag inte är där. Jag har ju fortfarande vänner som är kvar där, så det är lite så här, det är synd om dem och så, men ni fattar. Så nu är jag hemma hos mina föräldrar istället, och båda två jobbar hemma, så jag har ju typ lite sällskap under den här karantänperioden. För om du inte vet om det så är du rekommenderad att vara i karantän i ungefär 2 veckor efter att du har rest, för det är så lång tid för viruset att visa upp sig. Så om du har möjlighet så håll dig inomhus, träffa inte andra människor. Karantän. Good shit, älskar det. Hur som helst. Här är mina 10 bästa tips för hur du kan underhålla dig. Och lite så här, kanske vanligtvis också, inte bara under karantän, men jämt. Lite tips för hur man kan underhålla sig, kort sagt. På plats med 10, jag har en liten lista här också för att så här, få ordning på saker och ting. På plats med 10 så har vi gör någonting kreativt. Måla en bild, skriv en liten sång, kanske spela in en video. Se vart jag är någonstans just nu. Det är liksom en bra sak. Tänk på liksom allting som du vanligtvis säger att du vill göra, men sen så gör du aldrig. Typ, jag vet inte, gå en akvarellkurs. Det finns massor kurser online, bara gör det istället. Skitlätt, skitkul. Så tips nummer 10. Gör någonting kreativt. På plats med 9 så har jag så här ytterligare en ganska basic självklarhet. Konsumera lite media. Titta på en film, läs en bok, kanske lyssna på en podcast eller så här, en ljudbok om du inte är så bra på att läsa, eller så här, tycker om att göra flera saker samtidigt. Så du kanske kan måla lite bild samtidigt som du lyssnar på, jag vet inte, typ en bok. Jag försöker komma på en bok, men jag kommer inte på någon. Det var inte bra av mig. Jag borde förberett mig bättre. Du lyssnar på typ så här, jag vet inte, The Road. Såklart. Så 9, ganska självklar. Titta på en serie. Umgås med Disney lite. Vem vet vad som kan uppstå. På 8 så är det lite samma liksom, tips nummer 8. Alltså inte på 8 som är kanalen 8. Tips nummer 8 är typ lite samma genre som tips nummer 10, och det är lär dig ett nytt instrument. Ja, damas. Eller kanske fortsätt lära dig någonting som du brukade spela, men sen så här la du av någon anledning. Det kanske är så här bra att tänka på dina grannar, för de jobbar kanske också hemma. Eller kanske också är i karantän typ. Så mitt tips är att spela under typ lunch, eller den här konstiga timmen mellan att du gått hem från jobbet och att du måste typ
göra kvällsgrejer. Det är så här, ingen kommer bli störd på dig när du spelar jättehög fiol. Det är den här mellantimmen. För tänk så himla störigt det skulle vara om du var gruvarbetare och du var ute och så här, jag vet inte, borrade efter malm. Och plötsligt så här var Stefan, din gruvarbetarkollega, precis bakom dig och bara ding, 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 ding på ett jävla piano. Skitstörigt. Vad håller han på med? Hur fick han ner pianot i gruvan? Ingen vet. Oklart. Så tips nummer 8. Spela ett instrument. Självklart bättre om du har det till hands. Men också så här, jag tänker att det är bra att bara titta på en video typ. Så får man ju massa kunskap. Och sen kan du applicera det när du är ute ur karantän igen. Fenomenalt. På plats nummer 7 så har vi någonting som jag gjorde typ den första dagen som jag var i karantän. Sortera ditt liv. Gå igenom lite grejer, städa upp. Sortera dina böcker, filmer, skivor. Generellt pryttel. Fotoalbum kanske. Så här, kläder, garderob. Kul. Marie Kondo, that shit. Det kommer bli bra grejer. Det kommer bli skitnice. Tänk så himla härligt det kommer vara att vara i karantän i 2 veckor. Och så här, ditt rum är så här spotless. Eller hela din lägenhet är spotless. Allting är i ordning. Du ska hitta saker skitlätt. Hetaste tipset från mig till dig. På 6:an, det här är typ ett lite så här skämttips. Men det är också ganska roligt. Så jag tar med det ändå. Gå in på din favoritwebbhandel. Det är så man går in på internet, eller hur? Och så lägger du typ skitmycket grejer i korgen bara. Så här, klicka på allting, lägg var i korgen eller kundvagnen. Klick, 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 klick. Se hur mycket som får plats för det första. För det andra, köp inte. Vi vill inte överbelasta postverket just nu, eller hur? Det känns skitjobbigt. Men så här, låtsas att du ska köpa massa grejer. Och sen så gör du inte det. Det är kul. 5:e tipset. Typ ring en förälder. Eller en syskon. Eller mor- eller farförälder. Eller någon annan släkting som du inte ofta hör av dig till. Kanske en äldre som just nu känner sig ganska ensam. På 4:an. Utveckla en skitkomplex inre värld. Det är så här, wow, du behöver inte tänka på hur likgiltigt universum är inför dig. Det är skitsmart, för det är så här, nu så alla dina hopp och drömmar och tankar och så här, allting som du har gjort någonsin, alla dina minnen, de är typ så här värda lika mycket för universum. De är inte ens värda det. De är inte mindre värda för universum än vad en myra är värd för dig. Det är sjukt. De är, alltså tänk dig, allt det här, allt som du är så minimalt inför universum. Och universum är så otänkande att det inte ens finns en poäng i att den ena eller den andra tänker på den andra. Eller de kan inte tänka på varandra. Det finns inte, det går inte. Och därför så måste vi stå likgiltiga inför varandra. Så om du skapar den här komplexa inre världen så slipper du tänka på det. Det är skitsmart. På 3:an så måste jag gå och hämta lite props här. Jag glömde bort det, förlåt. Det här är ju bara för om man är... hur gammal var gränsen? 18? Om man är 18 eller äldre. Oj, mitt hår ser jätteäckligt ut. På 3:e plats, stressdrink. Stressdrink. Låter ju som att jag redan varit i druckit lite. Men det har jag inte, jag lovar. Klockan är faktiskt bara 9 på morgonen. Så det skulle varit oansvarigt av mig. På 3:e plats så har vi stressdrink. Det är skitkul. Speciellt när man gör det ensam. Skitkul verkligen. Tills det blir lite sorgligt. På andra plats så har vi träna lite. Gå ut, du får gå ut, eller hur? Så länge du inte umgås med andra människor. Så du kan gå ut och så här, springa lite, ta en promenad, cykla, åka skridskor, nej inte skridskor, rullskridskor, skateboard, såna här konstiga skidor på hjul. Vad mer kan man göra? Man kanske kan kasta frisbee fast bara med sig själv, sparka boll fast bara med sig själv, typ så här spela tennis mot en vägg. Simma om du tycker om att vara iskall och miserabel. Typ lite sånt, alltså typ träna, gå ut. Det blir jättekul.
Du kan träna inomhus också ifall det är så här superkarantän. Mystiskt. Då kan du så här göra armhävningar typ, eller så här springa på plats. Skitkul. Jag brukar göra det, fast mer av så här rent tristess än något annat. Ja, vidare till tips nummer 1. Försök att fatta vad i helvete materialism är. Inte svårare än så. Bara spendera 2 veckor på det. Skitkul. Rekommenderas starkt. Internationalen framför allt. Vi ses i nästa video där jag pratar om antingen träning eller lite self-care kanske. Lite self-care. Tvätta ditt ansikte. Self-care. Under karantän. Vi ses då. Hej då!